Tjenare, hej Hampus här igen. Och välkomna till Spår, I say Spår, oh yeah. Vad tyckte ni om det? Det var väl rätt roligt va? Nej men, okej, allvarligt nu. Hej och välkomna till Spår igen. Det var ett tag sedan, kanske ni säger. Och det var ett tag sedan jag spelade in det här spelet med. Så det är inte så konstigt om ni tycker det. Och El Vatican är attackerad igen. Så det är nog bäst att titta till den staden. Oj shit, vad händer? Varför är den blå jäkel här? Varför laggar det så mycket? Men det gör det inte, säger vi. Vi bara låtsas att det gör det. Som ni ser så kanske jag har... eller som ni kanske ser så har jag någonting här. Och det behöver inte oroa er. Det har inte börjat växa svarta skärmar i mitt hus. Utan det är bara ett så kallat pufffilter. Som tar bort eventuella puffningar. Som gör det bättre i alla fall. Så det är bra. Men ja, i alla fall. Okej, jag märkte en grej på kartan här. Det är asmånga av de här kryddgejserna som inte har någon ägare. Så jag tänkte att... varför inte ta dem? Här är alla mina bilar ju. Ska se, en bejer där. Här är alla mina bejer där. Ska se, om ni två kanske. Och kommer jag prata lite tystare idag vanligt. Så är det för att min familj sover. Så ni får ursäkta mig. Men förhoppningsvis ska inte det förstöra spelglädjen så att säga. Okej. Scraggloomy Comblash. Så säger man, ja. Okej, vad var det mer? Här nere med var det ju en... kan nog markera några här, tror jag. Med dig, kanske. Där. Och sen, vilka mer var det? Någon mer, tror jag. Nej, det verkar som att alla mina kryddgejsare är inte deras. Va? Eller det kryddgejsare? Igen? What the fuck? Igen? Vilken dag? Eller va? Vi kan inte se på kartan. Ah, det måste vara en av havsgejsarna då, okej. Okay. Vet man vad vi gör? Jag har så pass mycket pengar nu, så jag tror nästan att jag skulle kunna... What the fuck? Vad är det som låter? Ah, ja. Shit, den här... Oj, shit, jäklar! Oj, shit, oj. Hjälp. Den här staden måste ha hjälp. Men va? Åh, shit. Ja, du, shit, nu har mitt hus på... eller underhållning är varit... håller på att gå sönder. Vi får skrota lite bilar här, tror jag. Det är lite fullt, om man säger så. Ta bort dem, kanske. Ja, okej. Okay. Och så får vi göra lite flyg. Nähä! Ah, jag måste göra luftfordon först. Vänta, jag har gjort luftfordon. Gjorde jag inte det sist? Jag tänkte att jag gjorde det sist, men det kanske jag inte gjorde. Ska se här. Det var så länge sedan jag spelade in, så jag kommer inte ihåg någonting jag gjorde. Jag kanske borde kollat igenom min förra del innan jag började den här, men... i alla fall... fanns det inte det? Flygplanet? Är det jag som har gjort den? Alltså, nu kommer ni skälla på mig, för jag kommer verkligen inte ihåg. Jag måste ha gjort den här skitfort. Jäklar. Är det verkligen jag? Nej, gjorde... alltså, det är jag som har gjort det, men var det verkligen då i den här Let's Play? Vi gör en ny i vilket fall. Jag gör det fort, det är... det går fort. Okej, okay, så ni får ursäkta om jag typ har glömt någonting. Vi ska se. Vi gör ett luftskepp. Nej, men seriöst. Okej, okay, men vi kan ju inte göra ett luftskepp så himla coolt. Någonting säger mig att jag hade det senaste Let's Play med, men jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg alls faktiskt. Varför måste alla skeppen vara så fula? Ja, men seriöst, de är verkligen inte granna alltså. Alltså standardformerna på dem. Men den måste ju vara högre. Och bredare såklart. Eller kanske inte bredare det. Kanske var lite överdrivet kanske. Och den måste ju vara tunnare också. Nu blir det mer likt tycker jag. Fast den där grunden är så stor. Den måste vara så stor. Jag stör mig. Men ja, det blir bra. Vi måste ha ett segel. Har du ett segel? Vi måste ha ett segel. Vad är segelbart? Som flugger i luften. Om vi har dem här någonstans. Vi kan kanske ta en sån här någonting. Eller, nej, det går inte va. Eller, här finns det segel. Eller var inte segel, men det ser ut som segel. Kan vi inte ta något av de här? Kolla hur den här ser ut, om man bara förstår den. Men nu kommer ju den. Nu kommer den sprattla på sig, det vill jag inte. Det ska ske coolt förresten, jag kan se hur det ser ut. Det blir fint det där. Nej men, med alla mina fordon kan inte ha vingar som sprattlar. Nej, skit i det nu. Nu gör vi ett eget segel här nu som ser grant ut. Så det finns någonting här man kan använda. Typ en sån här kanske. Nej, inte en sån. Sån här.
Vi sätter den där. Så är den asmal. Så, ashög. Så kanske det funkar som mast, eller vad säger ni? Why not, liksom? Och sen måste vi ha någonting som fungerar som seglarna ju. Frågan är man, kan man köra med en sån här kanske? Ska vi se. Nej, det går nog inte. Den blir bara spetsig och ful. Men man kanske skulle kunna... Nej, men... Finns det ingenting som har segelform, verkligen? Vad är det här? Nej, men vad är det här? Alltså, det är bättre än inget. Det är bättre än inget. Den får duga. Ska bara göra en... Men fy, varför? Nej, vi kan inte ha den. Gud. Varför är den så lång för? Ner. Varför gjorde den så lång? Okej, nu. Men finns det ingenting? Någonting måste finnas där. Vi ska se. Inte den. Sluta lagga, tack. Där, så någonting. Kanske den där, nej. Men mer åt det här hållet kanske. Vänta. Mer åt... Vad är det här för någonting? What is this? Det är ju glass ju. Det ser ut som en glasskub eller någonting. Alltså, vet du fasen alltså, men... Nej, men... Finns det inget som passar? Verkligen. Fast vänta nu, jag kan ju ta en sån här bara. Jag kan ju bara ta en sån här. Vi ska se här. Nu så. Nu är det bara att vända den här rätt ju. Om det går. Åh, min gud, det här kommer inte gå. Alltså, what? Eller kanske om man vänder... Om vi vänder det så här. Vi vänder åt det här hållet, så. Alltså. Men det måste sitta på ändan utav masten ju. Det kan ju inte sitta... Det kan ju inte sitta mitt i masten. Det går inte då. Det blir tråkigt det där. Går det verkligen... Går det inte att sätta den på ändan? Why? Om vi kanske gör den lite tjockare här uppe, kanske lite tjockare kring mitten där. Kanske lite tjockare där med, kanske det gör lite tunnare på toppen där. Så någonting. Men varför är den så här? Man borde kunna sätta på den och inte mitt i den. Ah, där kan man sätta. Okej, vi ska se, det ska vi nog lösa på något sätt det här. Men shit! Nej, funkar det? Jag sa det här skulle gå fort och det här går inte fort. Men det var bara ett båt utan segel. Det finns många sådana liksom. Okej, en hytt här då. Den blir jättebra. Sådär kanske. Sådär. Nej, den blir inte alls bra. Vi tar någonting gammalt. Typ den här, ganska gammal. Så, nu måste jag komma igång med spelandet snart. Jag har suttit och designat båt i 5 minuter. Kom igen nu. Vi måste gå fort. Okej, sådana kanske? Mm. Ganska catchy faktiskt. Sådana där bakom mig kanske. Så. Okej. Lite militär på den kanske. Lite vapen du. Oj. Tänkte ha sådana här sidoskjutare. Men det vill sig inte av någon anledning. Finns det inga sådana som kan fästa på? Vi får väl göra egna då. Sätt sådana här stridsvagnskanoner här då. Så någonting. Nej. Sätt det rakt. Ser det verkligen bra ut att jag har det så här? Det känns som att jag att den här är i vägen, men... Allt för att göra det, att det låter bra, liksom. Så. Okej, okay, så någonting. I have the power. Så bra nice, den liksom smälter in där med skeppets form. Ha, det blir ju nice. Har den så någonting. Fast nu kommer den skjuta in i skrovet. Det är inte meningen. Eller? Så kan vi göra. Så kan vi göra. Okej, nu blir det mer en stridsvagnsbåt än ett fartyg. Men hoppas inte det gör någonting. Och sen måste vi ha såna här som alla båtar har. Men sluta lagga! Där, så. Såna här. Sätter såna här. Såna där. Och såna där någonting. Haha. Vad fint det blev. Den kanske var lite för hög där kanske. Så. Okej. Okay. Då så. Det var väl allt. Men varför lägger det för? Jag blir så trött på mig själv. Sen har jag varje båten radarna. Och ett skorsten måste den ha. Du, det kan ha en skorsten. Nej, det kan inte. Vi kan sätta den här kanske. Där. Kaffebärs. Nej, men gud, vad gjorde jag nu?
Måste vara rak. Nej, det är ganska rak, va? Nej, det duger. Vem bryr sig? Inte jag i alla fall. Kan ha det mer så? Nej. Så. Okej. Okay. Så någonting. Nu tycker jag att den strålkastar ju. Det glömde jag nästan. Det är asviktigt ju. Vi ser om vi har någon bra bit. Så jag den... Ja, den här. Fast den rör på sig. Jag vill inte ha någon sådär. Den här är det. Den är det. Sådär. Så här måste jag rikta sig rakt fram. Så här. Där är någonting. I have the big lights. Nej men, så då typ. Lite längre upp kanske. Eller lite mer upprätade snarare. Så. Okej. Okay. Så. Nu är det bara måla. Och det är vi fort med en liten standardmålning kanske. Med en sån grund kanske. Och kanske en sån där. Och kanske en sån där. Fasen vad fin det blev. Jag får ju nästan lust att döpa den, va. Det är roligt. Kanske kan inte lägga armen runt den här. Okej. Okay. Den får heta... Luftskeppet AB av Mr. S. Och stort M kanske med, om man är smart. Så någonting. Okej. Okay. Det här blev fint. Ja, det blev ju finare än ni har gjort förut i alla fall. Ser man... Ja det blir... Kanske inte snyggaste färgerna då, men... Ja. Okej, okay, nu ska vi se. Nu kan jag spana med sådana här. Scheisse. Det är many enemies här. Shit, den håller på att gå sönder. Shit, akta dig! Den dog. What? Igen? Vilken är det? Det är den, är det. Dö! Bitches. Nu har jag flygplan med. What? Har ekonomiska... Var är du någonstans? Är du här? What? Var då någonstans? Vad är det för flyg? Men va? Det är ju den ju. Nu kommer jag ihåg att jag gjorde den. Men varför såg jag inte den förut? Vadå? Jag hade ju sån. Ja, det var ekonomiskt flygplan. Okej. Okay. Nej men, oj. Shit, nu stötte jag emot här. Nej men. Okej, okay, ekonomiskt flygplan. Det har jag här om jag vill ha. Så då är vi några sådana då. Fast de gör väl ingenting förutom att slänga pengar. Jag vill ha militäriska flygplan. De är coolast. Vad hade vi dem då? Här har vi dem, ja. Men, what? Dudos stad? What? Just när de firat att de har större inkomst så attackeras den. Det är väl då. Attacker! Ser ni mig verkligen? Ni får skriva kommentarerna om ni vill ändra på någonting här, va. Men jag tycker det funkar bra som det är. Alltså min tanke var att jag skulle fixa en ny kamera som ska vara typ där uppe. Och då kommer ni se mig mycket bättre. Men jag har ingen kamera att sätta där än, så man får liksom... Den kameran som jag använder nu är liksom inbyggd i skärmen, så... Vad kan jag göra liksom? Okej, vad händer här borta egentligen? Vad händer? Vad hände med den här egentligen? Den låg ju fortfarande... Ah, okej, okay, nu får ni ta tillbaks den här. Ni har nästan skyldighet till att ta tillbaks den här. Se om ni kan det då. Där. Take that back. Men det gör de nog automatiskt, ja. Eller det kanske den här är automatiskt. Ja, det gör den automatiskt. Så det är lugnt. Okej. Okay. Ska vi ta över lite kryddgrejer nu kanske? Eller nej. Vi ska nog ta och attackera lite städer, tror jag. Varför inte den blåa staden? Där har jag bara en. Vi får nog göra fler luftfordon, tror jag. Vi skrotar alla landfordon, för jag behöver dem inte. I don't need any of them. Oj, shit. I don't need any of them. Ta bort dem så. Så. Nu var de borta. Se om jag kan köpa fordon. Så det är... Ja, det var den, va? Ja. Ja, det var den. Okej. Massa sådana ska vi ha. Så. Nu var det fullt. Kräver fler hus. Ja men du, det skiter jag i. Det var dem. Plus dem. Okej, okay. Då kan ni gå och attackera blå, eller vad säger ni? Då håller de på att attackera blå, what the fuck? Ni kan gå och attackera de här då. Så kan jag ta blå istället. Det är bra. Va, nu är Elvi kan attackera med. Skit i blå. Måste skydda vår stad. Skydd. Bra.
Hur länge har jag hållit på egentligen? 15 minuter. Jag hinner hålla på i 5 minuter till om jag vill. Ja, det vill jag. Men skydda! For the fuck's sake. Förlåt att jag svor där, men det... Vi är i Sverige nu, va? Det är bara att vänja sig. Vi säger engelska är svårdömmar det. Den här är ju inte min, den här kryggrejsen. Ska jag ta den först, kanske? Varför kan jag inte ta den, då? Va? Varför kan jag inte ta den? Kan inte ni ta kryggrejsen, kanske? Nej, så kanske det. Ah, ja. Nu tar de den, ja. Det betyder att de inte har någon försvarston. Nu har jag chansen. Attackera! Jag ser något smart. And evil. Men, jag blir med. Så, hur går det här? Shit, vad många jag har. Titta här, hela jävla... Oh. Nej, men hela jäkla luftflottan bara. Som är coolt. Hela jävla luftflottan. Attackerar. Vad är det här? What the fuck? What is typ getingar? Har de getingar som flygplan? Det är bra. Okej, okay. Människan där. Det går bra att se. Fast jag håller på att dö här. Vissa av mina håller på att dö. Eller har dött. Shit. Attackera. Era bitches. Kan de inte attackera de här som är runt om dem? Ja, nu är de typ döda. Fast de har några kvar här. De gör nog det samtidigt, ja. Ja, det gör de. Det är nog lugnt. Vi tar den här på nolltid. Och nu. Jag är så smart och glad. Ja, det har vi sett. Okej, okay, så blir nice. Och de dödar dem där. Ska vi kanske ta och investera lite pengar i det här, va? Lite design i staden, du. Det var lite trasiga försvarsorna här, men det kan ju... Det kan vi ställa bort. Okej, hus då. Okej, okay, så vi börjar med en fabrik. Nej, det var en fabrik. Men vi börjar med den i alla fall. Sen tar vi en sån. Sen tar vi en fabrik. Det var en fabrik. Men jag undrar om jag ska ha en fabrik där istället och sen ta ett hus här. Nu blev det mycket bättre. Så skulle man kunna... Nej, kan man ta något mer där? Ett hus där kanske? Ja, det funkar ju. Och underhållning där. Ett hus där. Det funkar det med. Kanske underhållning... Eller hus där. Ja, det funkar också. Kanske en fabrik där. Ja, visst. Varför inte? Vi får nog ta och... Ah, okej, okay, så kan vi göra. Jag kör smart på det här och designa. Ska jag så eller så? Skulle kunna göra så. Kan vi göra så här kanske? Nej, för då förlorar vi en smiley, det vill vi inte. Sätta ett hus till här då. Förlåt att det blir så många hus, men jag gillar hus, okej? Okay? Så någonting. Nu är allting perfekt. Jag har fyra munnar. Fyra glada gubbar. Shit, vad mycket pengar jag har. Alltså jäklar. Man tjänar ju väldigt fort här, alltså. Man gör det. Sätter den där, och den där, och den där, och den där. Så. Nej, men det är bra. Lagnäset. Vilket fint namn på en stad. Man kan man döpa om städer? Santa. Cruz. Oj, shit. Cruz. Santa Grus. Så. Santa Grus. Okej, okay. Well, nice. Då kan vi ha fler flygplan med. I'm so powerful. Det här är vad som kallas maktgalen, hörrni. Lär er det. Okej, okay, så de här kan vi ta sönder först, kanske. Min flotta. It's invincible. Vi kan ta en mäktig bomb här, ju. Jag tar den här kanske. Vad är mäktig bomb? Denna förmåga skadar alla byggnader på den genom sprängradien. Shit, jäkla. Åh, jäkla vad bra den var. Jag har nog använt den innan, tror jag. Men attackera då. Jävla noobs. Bara attackera. Attackera! Det är ju ingen här nu. Skynda er. Nej, där. Nej, What? Skärp dig där så. What? Okej. Okay. Du är asfort där. Jäklar vad fort det går. Shit. What the fuck. Jäklar vad fort.
Okej. Ska jag ta och... Hörrni, jag får avsluta delen här. Ska vi kanske pausa? Okej. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Och dela videon. Och favoritmarkera videon. Så syns vi i del... Gud, vilken del är det? Jag har hållit på hur länge som helst med det här serien. Jag vet inte hur vilken del det är. Men i alla fall, vi syns i del som är nästa del. Och då ska jag nog ta över resten av städerna, tror jag. Det verkar jäkligt fort nu i alla fall. Så det tar nog inte lång tid i alla fall. Så varför inte? Vi syns då. Hej då. We'll be right back.